eller hur? Ja, men du ställer jättemånga frågor, okej? Okay? Jag kanske inte kan svara på alla frågor. Jag kanske inte är så smart som du vill att jag ska vara. Nej, men du... nej, men alltså... Skulle du... Ja, nästa år tänker jag åka till Way Out West själv. Jag vill inte att du ska följa med och flirta med mina jämnåriga kompisar. Jag tycker det är äckligt. Om vi nu håller oss till ämnet här, skulle du vilja rakt av förbjuda sms-lån som... Men hör du inte vad jag säger? Du är inte min pappa! Bara för att du har legat med min mamma betyder inte att du är min pappa! Nej, det är jag ganska säker på också. Men du, vilken typ av lån tycker du skulle vara okej för ungdomar att ta idag? Va? Jag vet! Ja, du vet. Okej, okay. Vilken typ av lån... Ja, du får svara. Jag tittar på dig. Fru... Vänta, jag glömde. Det är inte... Ja. Så undrar jag, vet du, om där kommer vara min plats. Ja, ja. För jag vill inte sitta bredvid David eller Per. Jag vill bara sitta bredvid Babben. Babben är min bästa kompis. Jag har precis träffat, ja. Men det är min bästa kompis. Ja. Och sen, ja. Anders! Vad vill du? Så undrar jag om vi bara kommer få såna här tråkiga pennor. Ja. För det finns pennor som har sådana dinosaurier på. Ja. Och sen så vet jag att Lars, min kompis, han har också andra grejer som tåg på. Ja. Och sen så har Mona och några med kattungar på. Jag tycker det är töntigt. Fast om du har en sån med kattungar så kan jag ta den istället för den här. Okej, okay, vi ska fixa såna pengar till det, jag lovar. Alltså. Anders! Ja. Anders. Ja. Sen undrar jag om du kan fråga Babbens mamma om hon kan få följa med mig hem sen efter här. Ja, jag lovar. Jag lovar. Är det okej, okay, Babbe? Kan vi... Ja, jag vill jättegärna följa med hem till. Okej, okay. Ja, det är jättebra. Då vet vi det. Ja. Men du... Det kanske...